Välkomna hit, fantastiska människor och alla ni andra. Jag vet att ni alltid är här och det värmer mitt hjärta. Så den här videon som jag ska visa idag, eller det är faktiskt 2 videos jag ska visa idag, har inte undgått någon. Förutom möjligtvis mainstream media, men det mesta viktiga i världen undgår massmedia, så vad gör man? Alla vet det. Alla vet det. Vi ska titta på Project Veritas avslöjanden om Pfizer och jag är glad att någon avslöjade till slut för att vi alla andra visste det, men vi har varit foliehattar och konspirationsteoretiker all these years. Så nu står det en kille där och slåss för sitt liv i princip, och den här paniken är så kul att titta på. Snubben håller på att falla isär på grund av panik. Om du inte har sett detta ännu så avundas jag dig lite faktiskt, för att det är någonting extremt tillfredsställande med det du ska få se idag. Alla länkar finns alltid i beskrivningen, så jag kommer inte visa hela videos här, utan då får jag säkert någon sorts copyright-problem på grund av YouTube. Men det spelar ingen roll, allting kommer finnas i länkarna nedan. Jag vill dock börja med att tacka min sponsor Aronia-butiken för att ha sponsrat denna video. Om du inte vet vad Aronia-butiken är för någonting ännu, jag avundas dig då också. Välkommen in på aroniabutiken.se där du kan hitta Aronia-juice, choklad, vitaminer, vattenfilter, massa grejer som är bra för din hälsa. Just nu har Aronia-butiken rea på sina Aronia-flaskor, de som är i 6-pack eller 12-pack. Det är alltid fantastiskt att ha i kylen, så man bara kan plocka fram kall Aronia-juice när man känner för det och är riktigt törstig. Fram till 30 januari så är det också rabatt på vattenfilter och filterpatroner med kol. Och dessa behöver bytas ungefär efter 750 liter, 3-4 månader ungefär, men det beror ju på hur mycket vatten du gör av med. Men cirka 750 liter så behöver du byta en kolpatron, och det är superenkelt. Jag har själv en sån och det är bara plopp, byta en och sen så är det färdigt. Superenkelt. Så fram till 30 januari så är det rabatt på dessa saker. Då kör vi vidare. Så det som har hänt här är att Project Veritas har varit undercover med en journalist, och där han har suttit på dejt med en kille som är en sorts executive, en chef på Pfizer, alltså vaccinutvecklingen. Och den här killen sitter i den här dejten och har fått i sig en drink eller 2 och tror att han ska få get some action senare på kvällen. Och så avslöjar han att Pfizer just nu håller på att sitta i möten och prata om hur man kan skapa nya sorters virusmutationer för att sedan på det kunna skapa en massa vacciner som finns redo och tjäna shitloads av pengar på det. Och det här är ju någonting som vi har tänkt om covid från början. Förvånar det någon som tittar på detta? Jag tror inte det. Därför är den här videon så otroligt tillfredsställande. Mina åsikter aside så är hela den här interaktionen med den här killen, den här chefen på Pfizer, är otroligt intressant. Han verkar vara helt, vad ska man säga, helt avskalad av någon form av empati och moral och etik och känslor. Sånt där som gör människor till människor, skulle jag vilja säga. Och han sitter och berättar hur de sitter i dessa möten och de har planer på, osäker om de har planer eller om de faktiskt har börjat, lite luddigt där, att experimentera på apor. Där de smittar apor och ser till att skapa nya mutationer på det sättet och sedan göra vaccin som finns för alla dessa mutationer. För då är det ju kavla upp för all framtid, och vem hovar in cashen? Pfizer. Så det här avslöjades av Project Veritas bara här om dagen, och
på alternativmedia så är detta viralt. Det är liksom varenda alternativmedia pratar om detta som sig bör. Det ska vara så, det är helt perfekt. Men var är mainstream media? Var är mainstream media? Ingenstans. Ingenstans tas detta upp i mainstream media. Det närmaste mainstream media man kommer är väl Fox News som har pratat om detta. Så han säger att han säger rakt ut till den här snubben som han tror är hans dejt att berätta inte det här för någon för att det är en risk. Och vi måste vara väldigt noga med att vi inte råkar skapa någonting som vi förlorar kontrollen över, och folk skulle inte gilla att vi sitter och jobbar med mutationer som sedan sprids ut i världen. Och han tror själv att det är exakt vad som hände med covid från Wuhan från första början. Hans egna ord. Och jag såg det alldeles nyligen också på Nya Dagbladet och detta publicerades idag. Det som de visar upp är den andra videon då när den här dejten var över och James O'Keefe från Project Veritas kommer fram och avslöjar sig själv och säger att det här är vad du har sagt i kamera, och be honom bekräfta det då. Och det är vid det här tillfället som den här snubben fullkomligt tappade. Han börjar attackera folk, ta James O'Keefes iPad och krossa den. Han försöker hindra dem från att gå. Han blir fullkomligt knäpp. Alltså paniken är total. Yeah. Lyckades till tredje dejten innan Project Veritas avbröt, för då hade han hade spillt så mycket te, kan man säga, att det fanns ingen mer information som behöver extraheras från honom. Han säger detta, sen bekräftar han det i dejterna efteråt. Och i den här sista dejten så blir han lite misstänksam. Han undrar varför frågar du det här igen, säger han. Och sen så säger han att det är inte så att du har någon sorts kamera och filmar mig i smyg eller så, haha, liksom. Och den här journalisten bara, nej, gud. Så ja, alltså hans magkänsla sa ju till honom bara, det här borde du inte prata om, det här borde du inte säga. Men folk gör vad som helst för lite attention. Och lika så gjorde han. Och det blev hans fall. Men det är vi glada för att han erkände precis vad vi visste om. Och vad det är som pågår. Vi kollar lite till. Det som händer här är att den här undercover-journalisten, han säger att det låter som gain of function. Och gain of function är exakt en sådan sak som Fauci ljög under ed om att det inte var. Att det inte var gain of function. Han sa det upprepade gånger. Han sa det under ed. Och han ljög. Men sättet han kom undan, och som även Pfizer kom undan med, är att det inte längre heter gain of function. De har döpt om det till någonting annat och ändrat vissa. Alltså allting ligger i retoriken. Så är det bara. Allting ligger i hur du uttrycker saker. Och nu kallar det alltså directed evolution. Så eftersom det inte längre är gain of function, de har justerat någonting litet och det är ett annat begrepp, så kommer Fauci undan och så kommer Pfizer undan. Och det är exakt sånt här man måste hålla koll på hela tiden. Hur de försöker lura dig konstant genom att ändra ord, genom att ändra begrepp, genom att twista saker hela tiden. Det här är ren manipulation. Ingenting som förvånar dem som redan är invigda, givetvis. Men är du inte invigd så är det exakt detta som händer. I vilket fall den här dejten fortgår och han säger att det inte är gain of function, det är directed evolution. Sen så säger han i princip att ja, det är lite annorlunda.
Sen så förklarar han hur det egentligen går till och då är det exakt samma beskrivning som gain of function. Om du inte vet vad gain of function är eller har hört det förut så är det just sådan här forskning där man forskar på viruset och ger det nya egenskaper för att förstärka själva viruset. Och det här sägs ha förbjudits eller har varit förbjudet fram till 2017 då Fauci och hans kriminella kompisar lyckades få det godkänt igen att använda en form av gain of function. Så varför det var förbjudet är ju lätt att förstå när man vet att man tillför nya egenskaper till ett virus som gör att det förstärks. Så. Och eftersom det inte då heter gain of function, det heter directed evolution, så är det återigen tillåtet. Man har bara vridit på orden och manipulerat. Så det är vad de pratar om här. Och det är vad den här undercover-journalisten säger, att det här låter som gain of function, att ni skapar nya mutationer, ni ger nya egenskaper till det här viruset för att det ska bli mer smittsamt eller mer överförbart till människor och så vidare. Hela den här charaden håller på en liten stund till, de pratar lite till och sedan så börjar det riktigt roliga. Efter en stund går den här undercover-journalisten ut och in kommer James O'Keefe som är bossen för Project Veritas och så sätter han sig vid bordet vid den här Pfizer-anställde och så säger han: vill du verifiera det här som du har sagt? Och killen får fullkomlig panik. Det är helt fantastiskt. Is this real life? I'm literally a liar. I was trying to impress a person on a date by lying. This is Please absurd. don't touch me. Well, this is not. Why the way? Why are you doing Don't this? tell anybody. For someone who's just working at a company to literally. Först säger han att varför håller ni på med det här? Är det här ens på riktigt? Självklart ljög jag bara för att imponera på min dejt och jag bara ljög under hela tiden. Sen när ingen köper det, obviously, då säger han: varför försöker ni attackera en människa som bara jobbar för ett bolag och vi försöker bara göra gott för världen? Så då känner han också att han inte ljög utan att det var precis det som hände. Springer han bara runt här och panikar en stund och skriker och säger att nu har de strulat till det och de kommer få skit för det här. Ja, låt oss titta. Tell the public you up. You really did. Please bring the cops as soon as possible. I'm really very unsafe. Can you please unlock your door? No, don't let them leave. Please unlock the door. What is going give on us our here? stuff. How's that? Please unlock. Please unlock the door. Please unlock the door. People like that. Unlock the door. The door. We're trying to unlock the door. Unlock the door. Som du kan se, paniken är total. Han krossar deras iPad. Han försöker puttas och slåss och sen vill han låsa in dem och ringa polisen. Vad ska du med polisen till? Ja, men det är paniken som talar. Han är fullkomligt traumatiserad här. Sen låter han dem inte lämna restaurangen. Självklart vill ägarna att de sticker därifrån allihop för det är ett sånt jävla liv inne på deras restaurang. Men Project Veritas får alltså inte lämna för den här killen för han är övertygad om att polisen kommer komma och arrestera dem. Det som egentligen händer är att han gör sig skyldig till misshandel och lite sånt skit, oreda och massa sånt. Så när polisen väl kommer till slut då frågar de Project Veritas ifall de vill arrestera honom. Men de behöver inte, de låter honom gå. Allting är redan bevisat, allting är redan sagt. Den här videon håller på en stund till. Fortsätter puttas och springa runt i panik och vänta på polisen. Så den kan du se också i länken nedan. Extremt intressant. Och dagens utan tvekan roligaste tweet är denna. Fired!
Wow, han är i skiten. Så, man kan ju förstås då förstå att Pfizers PR-firmor har jobbat dag ut och dag in, eller nu natt ut och natt in sedan detta hände häromdagen. Har de ju försökt reparera den här skadan, så först börjar de rensa internet så att den här snubbens konton försvann. Han försvann överallt. Så de har i princip försökt radera honom från världen. När det uppenbarligen inte gick så försökte de sprida ut att han inte jobbade där, att han inte har någon relation till Pfizer. Men Project Veritas är inte dumma i huvudet. Och James O'Keefe kan vara den smartaste journalisten hittills, för han levererar sanningen 100%. Självklart har ju han printscreenat och har underlag på hans LinkedIn-profil och på anställningsdokument och massa sådana här saker. Så, och det finns också i dessa videos som du kan se via länkarna i beskrivningen. Och då har man försökt diskreditera dessa och säga att de är fake, så att nu pågår hela den här grejen. Så det kommer upp en massa sådana här fact-checking-sajter som säger att har verkligen Pfizer experimenterat på apor för att försöka mutera virus och så vidare och så vidare. Det är aldrig vad som har sagts. Så här är återigen en sån här, de förvränger ord. Det har inte sagts att det var på det sättet. Han säger att de har suttit i möten där detta har planerats. Så när fact-checker-sajter går in nu och skriver om stora rubriker om att det stämmer inte att Pfizer har infört det här som heter Directed Evolution och så vidare, så är det med försöker de lura i dig att det var det som sades, men det var inte det som hade sagts. Så de vänder på orden för att få det till att det är en lögn. Men allting som finns i videon, du måste lyssna noga. Det här är varför det är så viktigt att lyssna. Så när du tar in information på det här sättet så är det verkligen viktigt att du lyssnar. Viktigt att du tar del av hur det sägs, på vilket sätt det sägs. Så att när någon sen försöker vrida orden och använda retorik för att förvirra, vilket man gör med härskartekniker och vilket massmedia gör hela tiden, så är du inte så lättlurad. Så håll noga koll på hur de använder orden och hur de försöker vrida vad som har sagts och vad som inte har sagts. Så nu är givetvis Twitter fyllt av såna här fantastiska memes. Och där är Bill Gates när han säger låt oss infektera datorer med virus och sen sälja antivirusprogram. Och i nutid, låt oss infektera människor med virus och sen sälja vaccin. Precis samma sak. Och i en artikel från Defender så står det att Bill Gates nu drar sig ut ur BioNTech och säljer alla sina aktier. Så ändrar han sitt narrativ helt plötsligt och säger att de behöver fixa 3 problem med covid-vaccinerna. Vilket är att de inte stoppar infektioner och att de inte funkar när det kommer nya muteringar och nya varianter. Och att de inte håller så länge, så man behöver fylla på dem rätt ofta. Det här är från The Defender, som jag sa. Jag letar efter fler artiklar som det här skulle ha sagts på. Men jag hittade ingen som var så här straightforward, så jag skulle, om jag var du, leta efter detta om några dagar igen för att se om det faktiskt stämmer. Så att jag verifierar inte att den stämmer, för att det här är den enda som jag har hittat nu där det står att han har sålt sina BioNTech-aktier. Så verifiera alltid. Och med det sagt, gå in och se dessa videos. Lyssna på vad han säger. Lyssna på konversationerna. Så den här andra videon när han fullkomligt tappade. Jag har säkert sett den 10 gånger nu sedan den släpptes. För att, vad ska man säga, det här visar hur mycket de förlorar just nu. Hur hela det här narrativet har vänt. Och det känns också skönt att de människorna som har
som har fått dessa skador, det här är en sorts upprättelse för dem, att hela det här narrativet, det bara går sönder bit för bit, sten för sten. Och dessa människor förtjänar varenda sekund av terror som kommer till dem. Varenda sekund. Det finns också jättemånga bra kanaler där du kan se just detta, och de går ännu mer på djupet än vad jag gör just nu. Och en av dem är Tucker Carlson. Han har flera videos om detta. Och jag tycker det är så himla givande att se andras åsikter och reaktioner på detta. Det ger en massa insikter som man kanske själv inte hade från början. Och återigen, även om du har hört mig berätta vad som finns i dessa artiklar och i dessa länkar, gå in själv och läs och kolla. Sök vidare. Sök på samma, sök fler. Du kanske hittar massor med saker som inte jag har hittat eller brytt mig om att leta upp. Varenda av mina videos skulle bli 3 timmar lång ifall jag tog med allting som jag hittade. Så att du måste förstå, när jag jobbar så tar jag fram alla de här sakerna och sen så komprimerar jag informationen. Och sen ibland så har jag med en massa länkar som jag kanske inte har tagit upp och visat just här, utan jag har sammanfattat det i mitt tal istället. Så jag rekommenderar att verkligen göra sin egen research, för att det är det enda sättet vi faktiskt kan lita på oss själva och lita på att vi hittar rätt information. Lita bara på dig själv. Det är egentligen så enkelt. Lita bara på dig själv och din egen magkänsla. Och för att kunna göra det så behöver du ta ansvaret som krävs för att kunna lita på dig själv. Du måste ta det ansvaret som krävs och leta upp den informationen som du behöver för att veta vad du ska göra. Det börjar alltid med oss själva. Det är alltid så det börjar med oss själva. Vi kan inte väcka någon annan eller förändra någon annan. Och det har aldrig varit mitt syfte med den här kanalen. Mitt syfte är att hjälpa dig som håller på att vakna upp. Och dig som är vaken att få ett community och ett forum att diskutera de här sakerna. Det är egentligen inte krångligare än så. Och jag vill att alla tänker själva och att alla letar upp och dubbelkollar all information. Och bara skaffa sig en egen bild, för det är det enda sättet vi verkligen kan vara fria. I tanken, i hjärtat. Det är inte kunskap som är makt, det är vad du gör med den kunskapen som är makt på riktigt. Och använder du din kunskap rätt så gör du bättre val i livet, och då kan du också ta ansvar för dig själv. Så det var några sista ord från mig. Gilla den här videon om du gillar den, och prenumerera jättegärna, för att det hjälper min kanal att komma ut med viktig information och dra precis rätt människor till sig som behöver ha den här informationen och ha någonstans att börja med sin uppvaknande resa. För dig som väntar på boken Handbok för uppvaknande, så är den på väg. Den håller på att genomgå en massa kontroller och design och korrigeringar och allting för att den ska bli så bra som det bara är möjligt. Eftersom jag är lite av en perfektionist så håller jag lite extra på den för att jag verkligen ska se till att den blir riktigt bra. Men den kommer komma snart. Jag räknar med ungefär kanske 1 månad. Men det är ju inte helt och hållet upp till mig, för sen ska den tryckas också. Så ja, ha tålamod med mig. Jag jobbar på detta. Men nu ska jag gå och lägga mig, för att jag har spelat in videos hela dagen. Hela den här dagen har varit dedikerad till att bara prata sönder min mun framför kameran. Så det kommer många spännande saker. Jag räknar med att hinna med så mycket som möjligt innan jag får ut en liten bebis här. Och så fort jag är uppe på benen igen och bebisen mår bra och allting, och vi har vant oss vid varandra, så kommer jag att köra igång igen. Men prenumerera, klicka på knappen nu, och sen så ses vi nästa gång. Ha en helt fantastisk dag. Hej då!